Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det onsdag, det är den 24 juni och jag sparkar något precis. Ja, det har varit en jäkla lång dag på jobbet. Vi har haft så jäkla mycket att göra så att jag jobbade till och med över till klockan 9. Inte riktigt nöjd med min insats för dagen liksom, för att vi studerade jävla mycket men hade så jävla mycket problem på vägen och det tog bara jävla lång tid att lösa. Men annars så har det varit ganska lugnt. Och jag älskar min t-shirt som jag har på mig. Den är jättelång. Med lite läderdetaljer och så. Från Top Man. Köpte den nu i London i helgen. Jävla nice. I love it. Och ja, jag känner mig typ som Justin Bieber i den. Om man ska. Jag vet inte. Känns det så här. Hoodie. Eller... I don't know. East side, west side, någonting. Jag vet inte, i alla fall. Och sen så kom jag hem. Och så var min mamma och min lillebror här. Men det var lite minst så de ville ha sina presenter. Köpte några i London då. Och sen så hjälpte mamma med vilka kläder. Jag bara, okej. Men det var trevlig liten stund så. Spela lite Clash of Clans, lite lugnt, ståndags, dags, läggdags. Så, ja, det är inte så mycket mer som kommer hända. Jag tror det är över tid imorgon också. Beroende på hur allting går, men ja, jag är ganska seg. Så, vi ses imorgon helt enkelt. Bye!